Og så blir den nesten litt sånn 2 meter ekstra. Bevega sig lite grann. Tanken på lite andra ting. Man ger sig nog inte vart man får lite annat att tänka på. Bara kika. Det är inte något problem att hämta en avkomning. Nej, men jag tror jag måste bara vända sig till det. Ja. Det är sant. Laga så mycket bråk liksom.